Ja, men det går inte ihop. Det är inte många som kan lära sina egna barn spela. Om man sätter sig över dem. Du måste få. För bara. Nej, jag tror inte det går. Jag har aldrig med Alexander till exempel aldrig sagt någonting. Fåran lärde mig mycket, men han tyckte inte att jag var nog bra, inte till mig, sa han. Men han kunde berätta för andra att han tyckte. Och varför var jag inte, det är lite dumt det, kunde ha sagt till mig.